Vi vill presentera Team Järnmark. We're gonna talk about Team Järnmark. Det här gäller inte Uppsalas evangeliska församlingen. This is nothing to do with the congregation that we have, Uppsala Evangelical Church. Utan vi håller på att bygga upp ett team. We are creating a team. Som människor kan vara med ute även om de är med andra församlingar. That people can be with us either if they are in other congregations. Vi har ett syfte med detta. We have a purpose for this. Jag ska bara ta lite konkret först här. I'm gonna take some pieces here. Vi vill komma ut i Sverige och predika evangelium på gator och torg. We want to go out to the streets and the squares to preach the gospel. Vi vill också även hjälpa andra församlingar, speciellt små församlingar. We also want to help other churches, small churches also, att komma i fusion. to come in that function, för att kunna bygga församling. to build a congregation. Det är utifrån att vi gör lärjungar och sen sin tur de gör lärjungar. It's when we do disciples and those also do disciples. Och att evangelium behöver komma ut mer än någonsin. And the gospel needs to come out more than ever. Ja, och det här är min fru. This is my wife. Och vi står som pastorspar i evangeliska församlingen. They are like pastor par in the Uppsala Evangelical Church. Men vad säger du med om att komma ut? What do you say, Mary, to come out? Och det är det som brinner i våra hjärtan att få komma ut. We have a fire in our heart to come out. Jag älskar att se människors upprättelse. Att få se dem få möta Jesus och få livet i honom. I love to see people that God are raising up and see the gospel work in the heart and they're saved. Och sen när man står på torget. And we are standing in the square. Man märker Guds hjärtslag för människorna. You feel the heartbeat of God for the people. Det bara flödar kärlek ifrån himmelen igenom oss. You can feel the love just pour out from the heaven into us and to other people. Så det är verkligen en uppgift alltså som ligger i våra hjärtan att få nå ut till människor. And that's a mission that we have to reach out to people. Vi kommer ihåg när vi var på Lycksele så fick vi också en eld i oss att komma ut och hjälpa andra församlingar och även också bygga lador. Gud talar till oss om det. You remember when we were in Lycksele that God spoke to us to work on barns and get out people to that barns. Ja, jag kommer ihåg vi var där i 8 veckor och vi fick verkligen verka på olika sätt. Vi hade ju kvinnomöten hade jag, och vi hade ungdomsmöten och vi jobbade i församlingen och vi var på torget. I remember we were there 8 weeks and we worked in the churches, in the squares, and we see the needs of the people to have the gospel. Vi var på torget och vid ett tillfälle. We were one time in the square. Så kände jag som en tyngd ifrån himlen, en gråt. I felt like a burden from heaven, like a cry in my heart. Och jag tittade på Dag och jag visste inte vad är det här som händer. And I look at Dag and I ask myself what is happening here. Och jag förstod att Gud har ett hjärta för människor. And I noticed that God had a heart for people. Både sådana som en gång har fått möta Jesus och som har gått från honom. And there are people that have one time have met Jesus but has left Jesus. Och de som än inte har fått möta honom, att Guds hjärta gråter för mänskligheten. And also those that are unsaved, God's heart are crying for these people. Det här kommer jag mycket väl ihåg när Mary kom över med. Det var ju Mary som kom över först och det smittade av sig direkt på oss allihopa andra. Man hade svårt för att inte börja gråta när man skulle predika på torget. I remember that Mary get this and I just felt the cry. It was very hard to not to cry in the squares when we all feel this burden from the heaven. Och syftet med torgmötena vi har att vi vill predika på torgen. And the purpose of the square meetings is we want to preach the gospel. Vi är soners män, vi sår ut. We are workings men, we are working. Och när människor går förbi så blir det ändå att de kommer ha med sig någonting och börja prata om andra om vad de har sett och hört på torget. And even if people goes beside us and through us, they hear the gospel and it will work in the heart and they'll talk to other people about it. Och de pratar på sina arbetsplatser. And they speak in where they work. Och utifrån detta så sår vi ut och du som är kristen då. And from this we are sowing out and you that are Christian. Då kan du dela om Jesus. You can share the gospel about Jesus. Vet du, det är Jesus som vi behöver se mer på och komma fram i det här landet. You know, it's more Jesus that need to
come out. Och det brinner också för att man får in det här i församlingen. And it's also burning in our heart to get that in the congregation as well. Det som sätter människor fullständigt fria, det är när vi börjar få se Jesus som korsfäst. That's when people get really free, when we see Jesus as the crucified. Ja, och att medlemmarna får en eld i sig. And the members get a fire in the heart. Och vet du, när elden kommer över oss And you know, when the fire comes over us och hjärtat blir fullt, and the heart gets full, då kommer vi tala om det som kommer från hjärtat. and then we will speak that what goes from the heart. Och det handlar inte om program. It's nothing about a program. Det handlar om att presentera Jesus. It's all about to present Jesus Christ. Vi är två enkla människor We are two simple people. som har fått en vision med flera. We have a vision. Och vi är inga kända människor. We are not famous people. Jag tror att vi får också börja gå lite före. And I think that we are supposed to go before. Så att det är vad vi också har, att ditt hjärta ska vakna till och börja våga ta initiativ. And that's what your heart also needs, to get the initiative and wake up. Vi springer många gånger efter kända namn. Many times we are running after famous people. Vi behöver springa efter Jesus. We need to run after Jesus. Halleluja. Amen. Det finns så många människor som har mycket i sina hjärtan. There are so many people that has so much in the heart. Men de har inte fått förmågan att få ut detta. That they have not get the work to get that out. Det DNA så tror jag Gud har lagt på oss. And that's the DNA that God has put on us. Att få ut detta, att du kommer i funktion. And to get out that, and you get in a function. Det är lika med församling. It's the same thing with the church. Jag är inte intresserad. I'm not interested. Inte min fru heller, eller hur? Not marry either. Att bygga på att vi kommer gamla lärjungar. That we are getting all the disciples. Utan vi vill se människor som blir frälsta bli lärjungar och sen sin tur göra lärjungar. We want to people get saved and they get disciples and they also do disciples. Jag lyssnade på en predikan av Tommy i vad heter det? I Helsingborg. I was listening as a preaching in Tommy in Helsingborg. Jag rekommenderar att lyssna på den predikan. I recommend listen to that preaching. Och där talar han om att göra lärjungar och sen sin tur de gör lärjungar. He speaks about do disciples and also those disciples do disciples. Vad säger du om det här? What do you say about this? Jag säger att Guds kraft, det är just det här, Guds kraft till frälsning, alltså korset. Det är som en dårskap för människorna där ute. Det är Guds kraft till frälsning. Amen. The power of the gospel is the crucified Jesus. That's the only way. Att vi gör det här, vi vill få ut en vision. Why we do this, we want to get out a vision. Men också att du ska kunna ge ut pengar. Also that you can come. När vi åker till små församlingar, We are going to small congregations. så är vi inte vidare och skinnar dem på pengar. We're not there for take the money from them. Vi säger så här att du behöver inte betala någonting. You don't have to pay anything. En del kan betala. Some people pay, and of course they can pay. Att vi vill att du ska kunna ge ut det här arbetet. We want you to get out this work. Varför inte bli partners? Why don't you get to be a partner to us? Vi är inga kända stora evangelister eller apostlar eller något annat. We're not famous evangelists or apostles. Vi har en eld i våra hjärtan att vinna människor och få människor att komma igång. But we have a fire in our heart to save people, that God will save people. Ja. Så att efter den här filmen After this movie, så kommer du få kontonumren, you're gonna get the conto numbers swishnummer och and alltihopa det the här. Swish number and bank accounts. Och jag tror att du lägger det i god jord. And we think that you will put it in good soil, good mark. Och du som brinner för det här i din stad, And you that have a fire in your heart in your town, hoppa in i Team Järnmark. come with us in the team. Och du blir en station i din stad. And you're gonna be a station in your town. Och vi kommer att hjälpa dig och utrusta dig och så du ska komma ut med And we evangeliet. will help you that you can come out with the gospel. Vi har flera stycken bröder här som kan vara med och hjälpa dig. We are many brothers here that can help you, Och systrar. and sisters. Och kvinnomöten. And we have women's meetings. Jag var chockad när jag hörde de här kvinnorna som kom fram och talade när jag hade kvinnomöten. I was shocked about these women that came to meet and spoke when you preach.
Det är Guds ord som är kraften i våra liv och det är alltid det. Det kommer aldrig finnas någonting annat som ersätter Guds ord. Det är Guds ord som befriar, det är Guds ord som helar, det är Guds ord som frälser dig, som upprättar dig, allting. Och det var det vi talade om på kvinnomötena och människorna där, kvinnorna där bara upplevde befrielse. Så det är Guds ord som är levande och kraftigt. Halleluja! It's only the word of God that will do people, make people free, restoration people, and get people on the position that they only can see that Christ, only the Christ. Och vi gör inte det här perfekt. We not do this perfect. Ja, om du ser saker vi gör på filmen som verkar fel, man har överseende med oss, vi brinner för Jesus. But if you see that we are making some wrongs with the film and everything, but we have a big fire for Christ in our heart. Gud välsigna dig. God bless you.